70% av jordens yta är hav. All den kunskap vi har idag om havet och marina livet kommer från forskning och vetenskapliga studier. Men vad vet vi egentligen om de som arbetar med att forska om livet i havet? I mitt yrke så handlar det i första hand om sjukdomsövervakning hos vilda djur. Många gånger så vet vi ingenting om djuret. Vi vet bara att det är hittat dött och vi ska ta reda på varför. Elina Thorsson jobbar på Statens veterinärmedicinska anstalt, SVA, som viltpatolog. Viltpatologers främsta uppgift är sjukdomsövervakning på vilda djur, men även att ha kontakt med myndigheter om hälsan hos en art i Sveriges miljö. Vid detta tillfälle hade de fått in larm om misstanke om ökad dödlighet hos sälar i Skarvs skärgård. Vi ville veta hur hälsotillståndet såg ut för sälarna på ön och om det var en ökad dödlighet eller inte. Vi kunde hitta en handfull kadaver som var i så pass gott skick att vi kunde provta och ta med några tillbaka till SVA för vidare undersökning. Och när man obducerar en säl så kollar man noggrant både på utsidan och insidan för att se om man kan hitta några synliga avvikelser som kan tyda på sjukdom eller trauma eller helt enkelt förklara varför den har dött. Vi samlar också in en hel del prover till vår biobank och tar också prover för vidare undersökningar. Se här, ta rätt snitt. Här. Vid obduktionen så kunde man se flera stora luftblåsor. I en normal lunga så har man ju tusentals små så här små luftblåsor. Men på den här sälen så fanns det även riktigt stora, flera centimeter i diameter. Så att sälen har andats in luft men den har fångats och inte åkt ut igen. Och jag tror jag hittat orsaken till varför. Så kan vi se, här har vi ett lite större luftrör. Och i det luftröret så ligger det massa material. Och normalt så ska det inte vara något annat än luft i luftrören. Men den här sälen har andats in främmande material som överensstämmer med mekonium eller fostervätska. Vad som hänt hos den här sälen är att den sannolikt har haft en komplicerad eller fördröjd förlossning. Men sälen föddes ju ändå levande eftersom vi kan ju se att den har andats men har dött kort därefter. Varje fall är ju som ett olöst fall. Det är lite detektivarbete över det. Det är väldigt tillfredsställande att kunna löpa linan ut. Man har ett djur framför sig och har möjligheten att faktiskt svara på frågan varför dog djuret. Man kan berätta om livets slutskede och det är en pusselbit till hela djurets liv och den arten man undersöker. Jag ser det som en förmån att kunna få jobba med djur men ändå kunna hjälpa samhället och människor i stort. För många av de sjukdomar vi övervakar är samhällsviktiga sjukdomar. Zoonoser som kan smitta mellan människor och djur och epizootier som kan påverka på samhällsnivå som livsmedelsförsörjning och så vidare. Genom att fastställa diagnosen för ett djur så kan man också hjälpa ett djur som fortfarande lever och hinna bota det innan det är för sent. Så att man lär sig väldigt mycket på att undersöka de döda djuren.